Ilmar Reepalu måste sluta uttala sig om judar. Första gången hävdade han att judarna i Malmö får skylla sig själva när de blir trakasserade, och nu senast att judiska församlingen är infiltrerad av Sverigedemokraterna. Att tro att judar styr allt, det är antisemitiskt. Att tro att Sverigedemokraterna styr allt, det är bara sinnessjukt. Själv säger Reepalu att han inte är antisemit, något som mest verkar bero på att han inte riktigt vet vad ordet betyder. Det vore inget nytt för Reepalu att missförstå ord, eftersom han i en tidigare intervju blandat ihop sionism och antisemitism. Det är lite som att blanda ihop päron och äpplen. Eller kanske mer som att blanda ihop en mango med Ku Klux Klan. Många säger att Reepalu inte tar det här på allvar, men Reepalu hävdar att han tar judefrågan på största allvar och hoppas snart nå en slutgiltig lösning. Kan inte påven bara hålla käften? När påven besökte Kuba förra veckan uppmanade han kubanerna att bygga ett förnyat och öppet samhälle. Hur jävla förnyat och öppet är hans eget samhälle? Vatikanstaten är ju en homoerotisk version av medeltiden. Att påven säger att man borde förnyas, det är som att Steve Buscemi säger att man ser trött ut. Och sluta sprida den här bilden och säg, har påven en lustig hatt? För nej, precis som med hans vanliga hatt så lyder snarare frågan, har den här hatten en jättekonstig gubbe under sig? Det sjukaste med påven är ju inte hans förkärlek för huvudbonader som ser ut att vara från fyndlådan på Buttricks, utan att han faktiskt lägger sig i vad folk gör i sovrummet. Jag fattar inte att katoliker går med på att få sex- och samlevnadstips från någon som varit oskuld i 100 år. Ett meddelande till alla fans som betalade 1500 spänn för Erik Sades autograf. Du har just betalt 30 veckopengar för en papperslapp. Vet du vad du hade kunnat få för samma pengar? Att Anton Körberg kommer hem till dig i en liten piccolo-uniform och kallar dig omästare medan han dammsuger ditt rum och låter dig spotta på honom. Och då hade du ändå haft 1400 spänn kvar. Den homofobe reggaeartisten Sisslas konsert på Slakthuset i Stockholm ställdes in. Slakthuset hade bokat honom trots att han har texter om att skjuta bögar. Vad Sissla själv tycker om saken är ju omöjligt att veta, men jag misstänker att han tyckte avbokningen var bögig. Nästa gång han vill komma till Sverige kan han väl bara genomföra sin konsert i valfri pingstkyrka, med tanke på att det är precis vad Stanley Sjöberg brukar säga varenda söndag. Och vad var det för idiot som donerade sitt hjärta till USAs förre vicepresident Dick Cheney? Här fanns ju en utmärkt chans att ta koll på gubbjäveln. Så kommer någon tjomme in och förlänger ondskan med ungefär 20 år. Till vem gick de andra kroppsdelarna? Assad och Kony? Varför inte bara lägga liket i ett kylrum och bjuda in alla världens rövhål på organbuffé? Carl Bildt skulle till exempel ha användning för ett huvud som matchar öronen, så han slipper se ut som den här ödlan som slaktar fettot i Jurassic Park. Folk måste sluta skylla sin egen klantighet på andra. Som den här 83-åringen som nu kräver $1 miljon i skadestånd för att hon råkade gå in i Apple-butikens glasdörr och bryta näsan. Lilla tant, du ska inte ha $1 miljon, du ska ha blindhund. Vad fan hade du ens i en Apple-butik att göra? Hur ska du se texten på en iPhone om du inte ser en dörrjävel? Du kan väl bara fortsätta ringa med bockstensmannens näverlur som du alltid har gjort. Internatskolan Lundsberg krävs på 178 400 kronor i skadestånd av en elev för kränkning och misshandel. Skolan vill inte betala ut pengarna eftersom de kallar det utbildning. Jag rekommenderar alla att se filmen Ondskan innan de söker till Lundsberg. Annars är risken stor att du slutar som en självgod dvärg med överklasskomplex.